Nej, då är det en minut kvar till start. Una minuta. Skyrocket bara 3. Åh, oh shit, vad dålig start de fick göra. Bra. Okej, då har vi snart då en halv minut kvar till start. Det var 8,5, eller hur? Stämmer bra. Bra, då är 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Rullar vi iväg tillsammans allihopa. Se där, ja, snyggt. Startlinjen, snyggt där. Bra, Heinemark. Ah. Han kommer upp. Living on the edge. Ja, det är bra. Snyggt, Heinemark. Du kommer kicka till lite till, Heinemark, så du kommer upp i rygg på Lilja, så drar han fram dig. Sådär, ja. Bra, Lilja. Nu kan du dra fram Lilja. Bra, så. Gött. Nu har vi kontakt, gubbar. Nu har vi kontakt. Så nu ska vi smyga tryck igång. Tryck till där lite, Lilja, så du kommer in på. Ja, perfekt. Vi är i kontakt. Han fixar det. Bra. David börjar köra på 500 watt. Vi börjar på 500 watt, David, så vi hinner hitta rätt ordning på alla. 500 watt. Ja, ja. Och så har vi rätt turordning på alla alldeles strax. Snyggt. Bra, Gardell. Och nu vågar ni ha lite corona-avstånd här. 2 meter eller 1 meter till varandra, så att vi inte känner att vi åker om varandra för mycket. För att det ska vara helt platt. Gardell håller 500 watt. Det är jätteskön start. Mycket, mycket bra. Bra. Nu börjar det se bra ut. Då kan vi gå upp på förningswatt 525. Och så ropar du 5 sekunder sen när du vill byta. Men du kör på ett tag nu. Ja, det är 5. 5 sekunder på Gardell. Då går Daniel fram. Gardell slår av ordentligt och faller bak, medan Daniel tar över. Kör på 495 watt. Snyggt. Bra, Gardell. Du får falla bak lite till, Gardell. Så att, sorry. Ja, det är inte... Ah, okej. Okay. Liten lucka nu, hörni. Ta det lugnt längst fram. Det är viktigt att vi hittar rätt turordning. Så liten lucka. Ni trampar lätt, ni tre som är först. Trampa lätt, lätt, lätt. Ni kan nästan slå på takten helt i 2 sekunder. Och så kör vi igång 3, 2, 1, 0. Nu kan ni börja trampa igång igen. Snyggt. Det är jätteviktigt att du slår av ännu mera, Gardell, när du ska falla bak. Ja. Kanon, bra. Nu har vi kontakt allihopa. Jättebra. Denkert fortsätter så länge du vill, Denkert. Och sen ropar du 5 sekunder, så är Micke beredd att gå fram. 5 sekunder. Snyggt. Bra, Micke glider upp. Ni andra hänger med framåt. Snyggt. Nu kan du slå på takten, Denkert, och bara fall bakåt. Gardell kommer med blå lila Tronbike sist där. Nu kan du trampa igång, Denkert. Kicka igång där så du får bra rygg. Ja, du kan... Precis. Bra. Ja, det är just det. Det blir lätt en liten lucka bakåt där. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Men, precis. Denkert lär sig av sitt misstag, jag lovar. Han kommer att trycka till lite tidigare nästa gång, I promise. Det är bra. Ja, jag var med lite för hit. Ja, men precis. Någonstans mitt emellan. 5 sekunder. Bra, Micke. Micke lämnar över till Holmberg. Holmberg glider upp på 500 watt lite sakta. Och Micke faller bakåt om 3, 2, 1, 0. Nu kan du slå av på takten, Micke, och falla bakåt. Sen när du ser att du börjar bli i höjd med 4:e, 5:e person, då kan du börja trampa igång igen. Men fall bakåt, Micke. Fall bakåt. Fall bakåt. Så ja, så kickar du till nu lite, Micke. Bra. Snyggt. Bra, Micke. Helt perfekt. Det där var riktigt lysande, bra. Micke. Snyggt. Snyggt. Jättebra. Håll första bilt och så hittar ni rygga på varandra. Snyggt, grabbar. Det är platt, platt, platt. Kommer inte hända någonting. Jävla vad bra ni kör nu. Riktigt bra kört.
Snyggt. Holmberg ropar 5 sekunder när han vill vara fram Niklas på en kort förning. Sen Lilja. Fem sekunder. Ja. Ja, Niklas. Lugn och fint så går du fram Niklas på förningsvatt. Så kommer du komma upp och förbi. Du får avlösning om 3, 2, 1, 0. Erik faller bak. Snyggt. Fall bak Erik. Mycket bra Erik. Så kan du trampa igång Erik. Jättebra. Då byter vi till Lilja. Går fram på förningsvatt. Upp på 485 watt. Sakta Erik. Så får Niklas falla bak. Så ja Niklas. Nu faller du bak och lägger dig sist och vilar. Jättebra Niklas. Nu kan du trampa på. Sådär ja. Det räcker. Sådär ja. Och så liksom, det är lite fördröjning på att få draft. Man får liksom ligga tills det har stabiliserat sig. Sen kan man... 5 sekunder. Snyggt. Bra Lilja. Förlåt. Bra. David går fram. David, du smyger upp på 500 watt och sen 525 watt. Så vi får en fin övergång. Bra Lilja. Kicka till Lilja. Snyggt. Alltså ni börjar bli riktigt grymma på det här nu. Det här är riktigt, riktigt bra grabbar. Så här ska det vara. Monotont. Jävligt bra kört. Snyggt. Skyrocket är snart inhämtade. Bra. Håll rätt plats. Fall bak lite Heinemark. Medan Erik är på väg framåt. Där, ja. Snyggt. Små förändringar bara. Stabilt. Bra. Snyggt. Bra Gardell. Gotlandsexpressen är på G här nu. Snyggt. In i oasen. Jämnt och fint. Snyggt hörni. Håll så jämnt och fint som möjligt. För ni kan hitta riktigt skön. Ni kan nästan börja lära er vilken watt ni kan hålla på vilken position. 5 sekunder. Bra Gardell. Då smyger Daniel upp på 480 watt. Och sen upp på sin förningswatt 495 watt. Snyggt. Då får man fin lugn övergång. Bra Gardell. Nu kan du kicka till Gardell. Snyggt. Jättebra Gardell. Bra Lilja. Mycket bra grabbar. Fy fan vad vackert. Lite lugnare. Bra. Lite lugnare upp. Snyggt. Vi sa 5 sekunder. Japp. Bra dänkert. Fall bak dänkert. Jag vet inte. Jag tyckte det var någon annan som sa något. Nej, okej. Jag går ner då. Ja. Dänkert faller bak. Snyggt. Jag sa ingenting igen. Nej, bra. Okej. Okay. Jaha, förlåt. Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Missa mig. Håll igen lite grann bara. Ja, lite lugnt. Lite lucka längst fram. Så ja, bra. Det var någon annan som sa någonting. Jag hörde inte riktigt vad det var. Så att jag skulle ha... Ja, det var jag som sa till Heinemark och täta. Ja, okej. Bra. Men då tar vi en liten lucka. Ropa lucka nu, säger jag. Och sen så har vi kontakt om 3, 2, 1, 0. Nu kommer vi in i kontakt. Bra hörni, så lugnt och så fortsätter vi. Snyggt Micke, nu kör vi Micke. Bra, riktigt riktigt bra hörni. Bra, vila där bakom. Vila. Micke kör så bra. Han är loket nu, ni andra får vila. Så ja, så hittar vi rätt. Hitta rätt position. Bra Micke. 5 sekunder. Holmberg tar över, 500 watt. Och Niklas och Erik hänger med framåt. Snyggt grabbar, riktigt riktigt bra. Bra Micke, nu får du avlösning, kan du falla bak. Jättebra. Snyggt Micke, nu kan du börja trampa igång Micke alldeles strax. Inte för hårt Micke, låt de andra glida förbi. Och sen så, nu kan du trycka till Micke. Bra, snyggt. Exemplariskt hörni, Skyrocket är inom synfält nu. Ska bara ligga lugnt och koncentrera. Man behöver inte egentligen tänka på konkurrenter överhuvudtaget. Utan ni ska bara ligga och måla på enligt plan. Så jävla bra. Platt. Förningswatt. Holmberg ligger på 500 watt som ett schweiziskt urverk. Så jävla bra. Där. Riktigt bra. Inte hårdare än så Holmberg.
5 sekunder. Bra, ja. Kortförning på dig nu Niklas. Kortförning. Jajamän. Jättebra. Snyggt. Nu kan du falla bak Holmberg. Bra. Slå av helt på takten Holmberg så att de andra... Snyggt. Kommer de förbi så lätt. Bra. Så kommer du igen när jag... Där lägger vi oss i rygg, Erik. 5 sekunder. Mycket bra. Lilja lämnar över till David. Ja. Nej, förlåt. Hej, Neymar. Niklas Lilja. Lämnar över till Lilja. Helt rätt, helt rätt. Nej. Jag lämnar över. Snyggt. Och så kort förning bara. Du kan ropa 5 sekunder nästan direkt där, Lilja. Ja, 5 då. 5 sekunder på Lilja. Så Gardell glider upp på förningsvatt. 525 watt. Så ja, så leder Gardell igenom. Så häng på blå Tronbike nu igenom fältet. Bra. Och inte något stressat, utan de ska slå av på takten också. De är, det är lugnt. Alltså, ligg bara stabilt på förningsvatt, Gardell. Riktigt, riktigt bra. Kanon. Jättebra, jättebra. Ja, ni kommer ju åka så lätt. Du får till och med rotera om du vill, Gardell. Vi håller tiderna hellre. Men det är bra. Du har, vill du dra igenom så gör du det. Ja, Gardell går igenom. Ja. Lite lugnare, Gardell. Lite lugnare. Bra, kontakt, Gardell. Ja, vi har kontakt alldeles strax. Kontakt, du får avlösning om 5. 4, 3, 2, 1, 0. Denkert tar över. 495 watt. Så ja, Gardell. Nu kan du trycka till. Jättebra. Skyrocket vill hänga på lite. Låt dem göra det lite. Skit i dem. Så ja. Ja, nu släpper de. Snyggt. Bra! Denkert för på 495 watt. Ni andra ligger och vilar. Det är platt, platt, platt genom Saddle Springs. Mycket bra. Släpper upp det där, Holmberg. Långt och fint led. Långt och fint led. Jajamän, bra. Niklas släpper förbi Holmberg. Jajamän. Så ja, bra. Alltså, cool lugnt. Bra. 5 sekunder. Micke är redo alldeles strax. Du får avlösning om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu kan du falla bak, Denkert. Snyggt. Bra, Micke. Lugnt och fint när du kör på nu, Micke. Bra. Micke för på 500 watt. 507 max. Jättebra. Det är lite, lite upp för det här, så ta det lite lugnare. Där ja, snyggt. Bra, Micke. Liten lucka, så ta det lite lugnt. Så där ja, nu kommer han upp. Nej, liten lucka. Liten lucka. Jag slår för mycket. Ja, jag såg det. Jag såg det. Nej, jag vet. Det är en liten lucka. Jag har lärt mig att göra det här. Här då. Ja, jag väntar på det. Kontakt. Ja, kontakt. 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 Bra. Vila, vila, vila. Så ja. Bra. Micke. Nu är lugnt och fint. Kan du nu kan du köra igen. Bra. Micke kan fortsätta kan på 500. Jag kan inte sluta trampa. Okej. Ja, du får hitta någon så här 100 watts lösning eller någonting. Det är bra. Bra, Denkert. Micke, du ropar 5 sekunder. Bra, 5 sekunder. Bra. Holmberg leder gänget upp för backen och då är det 5,3 watt per kilo max uppför eftersom att det är en lutning på 3-4% upp här. Så sikta på 5,3 watt per kilo när du för, Erik. Jättebra, lugnt och fint. Lite, lite lugnare uppför. Så ja, bra. Där ja. Det där blir kanonbra uppför. Vi tar så där. Det ser jätte, jättebra ut. Så ni andra hittar bra draft bakom. För det är ändå 35 km i timmen. Liten lucka. Så trampa några lätta tramptag, Erik. Så mycket. Snyggt. Så hallå. Där ja. Ja, det är lugnt. Bra, okay. Kontakt. Bra. Lugnt bra. Och fint. Då kan du gå upp på 5,5 watt per kilo. Holmberg. Så där ja. Där har du 430 watt typ. Snyggt. Så jävla bra. Riktigt, riktigt bra. Här, alltså det här är så jävla kul. Skyrocket bara, åh vi tar in på dem. Kom igen, vi kör hårdare uppe. Ja, oh, yeah right. Hej då sen. Bra, Holmberg, du ropar 5 sekunder när du vill byta. Jag kan dra upp farten här. Okej, men jag funderar på om det är smartare sen att David och Daniel drar ner för. Men vi kan... Okej, men då 5 sekunder då. Mm. Bestämmer kvar. Bra, Niklas går fram. Niklas går fram.
Och så ta kort förning fram bara. Så ropar du 5 sekunder direkt, Niklas. Ja, 5 sekunder. Bra. Erik går fram. Lilja går fram. Och så ropar du 5 sekunder, Lilja. Ja, 5 sekunder. Snyggt. Gardell pumpar på ner för en kort förning, Gardell. Så, yeah. kör det, så ser du att vi har hela gänget med. Ja då, vi har kontakt. Ni andra håller tungan rätt i mun och ligger bakom Gardell där han hoppar på lite. Så kort förning, Gardell, på ganska högt. Så gärna, över, gärna 700 och så bara kort, så ropar du 5 sekunder. Så får du fram dänket istället. Där har du det. Och så ropar du 5 sekunder. Fy fan vad bra. Så är det. Bra, så 600 watt på Daniel. 600 watt på Daniel. Och så vilar du, Gardell, fall bak lite och så bara, du behöver inte komma absolut sist, utan du kan bara så att du känner att du får vila där bak. Bra, Micke tar över på 515 watt. Fortsätt på 515 watt här. Det är svagt, svagt nedför. Bra, 500. Det är bra, det är helt perfekt, grabbar. 55 km i timmen här på platten. Det är fantastiskt bra. Men nu ska vi sänka tillbaka till förningswatt. 507 watt, Micke. Så 507 watt och så ropar du 5 sekunder när du vill byta. Riktigt, riktigt bra kört. Riktigt, riktigt bra kört. Fantastiskt bra kört. Håll rätt turordning nu. Bra. Ja, 5 sekunder. Jättebra. Då går Erik Holmberg fram och smyg fram, Erik. På förning nu. Och så drar du upp lite till 600 watt, så det blir en liten hård push nedför här. Så kör du ganska hårt, Erik. Pusha på liksom, och så ropar du 5 sekunder när du vill ha fram Niklas. 5 sekunder. Bra, Niklas glider fram och Erik, ja. Lilja glider fram. Snyggt, bra. Snyggt, Niklas. Ja, jag har några par. Ja, jag ser det, men det är bra, det är bra. Så ropar du 5 sekunder. 5. Lilja hänger med framåt. Och så nu går vi tillbaka på vanlig förningswatt, Lilja. Så nu är det 500 watt max. För vi har momentum, men sen går det ner på 485. Och så ropar du 5 sekunder. Gardell är på väg framåt. Snyggt, Gardell. Lugnt och fint. Normal förningswatt nu. För nu är vi tillbaka på förningshastighet. 5 sek. Bra. Gardell glider fram. Håll 520 watt, Gardell. Ska vi hämta andan lite efter nedförsbacken. Jättebra kört. Jävlar vad bra kört. 520 watt. Ni andra ligger på ett långt led och försök att hålla lite corona-avstånd från varandra så ni håller rätt. Det är platt, platt, platt. Alltså det här var bland det bästa jag någonsin sett ner för det här, grabbar. Riktigt bra att ni kunde genomföra det så bra. Ja, ja. Är det någon som har sett Skyrocket? De verkar vara extremt långt bakom nu. 25 sekunder bakom. De har 25 sekunder. 3 sekunder efter krönet. Fy fan vilka nötter. Ja. Är de kvar? Ja, men mycket bra. Mycket bra. Ni kör så bra, vi kan det här. Gardell ropar 5 sekunder när vi får Daniel. Fan, jag tappar sändning. Ja, men nu är jag med igen. Ah, snyggt. Ja, du är med. Vi ser dig. Bra. Dänket glider fram på 490 watt. Micke lägger sig tvåa. Holmberg trea. Mycket bra. Gardell får vila lite. Bra, Gardell. Där kan du kicka till, Gardell. Snyggt. Mycket, mycket bra. Kommer du in i den där close the gap så är du safe liksom. Där. Så jäkla bra. Nice. Bra, bra dänket. Inte för hårt dänket. Där ja, där har du det. Alltså Wallström, vilket lag. Ja, det är pårögd. Kom ihåg att hålla tiden här nu första varvet. Jajamän, dänket lämnar över. Micke kör 500 watt, Micke. 500 watt. Bra, Micke. Och sen vart eftersom vi kommer upp i backen, Micke, så slår du av lite på takten. Det ska kännas lätt. Det ska inte vara något ryck här upp för, utan vi liksom lägger oss på 5,5 watt per kilo upp för det här. Där har du det. 450 watt är jättebra. Över krönet så drar vi gänget över krönet. Mycket, mycket bra backe, hörrni. Bra, mycket. Så ja, så kan vi smyga tillbaka upp på förningswatt. Men Erik har i rygg. Så ropar du 5 sekunder när du vill ha fram Holmberg.
5 sekunder. Jättebra. Holmberg, då kör vi lite lugnare nu. Men 480 watt ungefär. 480 watt, för vi ska ut i gruset nu. Vi har inte lika hög hastighet. Så 480 watt blir jättebra. Snyggt, Holmberg. Ni andra håller turordningen. Micke faller bak. Så ja, bra. Lite lätta tramptag, Erik. Så ska vi täppa luckan bakom. Och så där ja. Kontakt. Nu har vi kontakt. Bra. Bra, Niklas. Alltså, liten slak mot där på 3% på 1%. Mm, här bra kan bit. Vi köra på 5,5. Precis. Max 5,5 watt per kilo upp för. Hastigheten är lite lägre ändå liksom. Så att. Mycket bra, Wallström. Det är bara att säga. Lite lugnare, Erik. Där ja. Där har du. Fy fan, vad bra kört. Riktigt bra, grabbar. Nu kommer vi se att hastigheten ökar lite. Så att då tar vi upp att går upp pyttelite till i tryck. Och så ropar du 5 sekunder när du vill ha fram Niklas och Erik. Men. Mycket bra kört. Nu kollar jag fel. Jättebra. Härligt. Ja, det är bra. Vi ligger kvar där. Ja. Jättebra. Bra. Det är ingen signal hemma. Nej. Nej. Holmberg kör. Han är ju på TT-mode nu liksom. Så att han gillar det här. Nej då. Holmberg, är du beredd att ropa 5 sekunder? Yes. 5 sekunder. 5 sekunder, jättebra. Niklas, kortförning. 450 watt. 450 watt kör vi bara för att få lite flow igenom här. Nu kan du slappna av, Holmberg, och glida bak. Snyggt. Då är vi snart uppe nu. Det kommer vara lite platt här nu ett tag. Snyggt. Och så Lilja tar över. Lugn övertag nu, Lilja. Lugnt övertag. Så ja, bra, lugn. Där ja, snyggt. Nu kör vi bra. 480 watt. 480 watt på Lilja. Snyggt. Och så ropar du 5 sekunder, Lilja. Så får vi fram Gardell. Ja, 5 sekunder. Jättebra. Gardell smyger upp på förningswatt. 520 watt. Snyggt. Riktigt, riktigt bra, grabbar. Så håller vi ett långt led. Ett långt led nu. Jättebra. Få till ledet snyggt nu. Ni har världens chans att få till ett långt led nu. För det är platt. Och så lite upp för det här. Så tar det lite lugnare upp för Gardell. Här är en liten backe upp för. Bra. Bara liksom 500 watt kanske. Orkar du täta, Holmer? Nej, nej. Ja, ta det lite. Ta några lätta tramptag, Gardell. Och Denke. Och Micke. Så där ja. Nu har vi kontakt igen. Snyggt, grabbar. Jättebra. Lugnt och fint, så ja. Mycket bra kört. Ni kommer hitta rätt platser alldeles strax. Bra, Gardell. Nu kan vi gå tillbaka på normal förningswatt, Gardell. Eller så ropar du 5 sekunder snart också. 525 watt. 5 sekunder. Bra. Daniel Denkert smyger upp på 495 watt. Nu kan du vila, Gardell. Och så ansluter du på sista hjul där. Nu kan du kicka till alldeles strax. Ja, det är svårt alltså. Shit. Det blodde sig lite, sorry. Ja, det är lugnt. Sådär, ja. Snyggt, snyggt. Jättebra. Men igen lite där fram då. Ja, ta det lugnt, Denkert. Denkert, lite lucka, Denkert. Denkert och Micke, ni kan ta några lätta tramptag. Så ja, 3, 2, 1, 0. Nu kontakt. Bra. Sådär, ja. Det är jättebra att vi hellre att vi tar lite paus. För vi ska inte behöva jobba i kapp när. Nu har vi kontakt. Bra. Denkert lämnar över till Micke. Micke, 500 watt då. Vi kör en liten omstart på 500 watt, Micke. Så Holmberg tvåa, Niklas trea, Lilja fyra, David femma, Denkert får lägga sig sexa. Bra, Denkert. Nu börjar du få till det där riktigt bra. Ja, kämpigt då. Ja, men jättebra. Det är bara drafta där bakom Gardell. Bra jobbat, grabbar. Bra jobbat. Härligt, kom igen. Superbra. Jag sänker det. Vi sänker lite hela tiden liksom, så att ni har andrum. Ni behöver inte känna er stressade. Hitta rätt position och så
ligger ni bakom rätt hjul bara. Jag lovar, ni får superbra draft bakom rätt. 5 sekunder. Jättebra, Micke. Holmberg glider upp på 490 watt. 490 watt, Holmberg. Då får Micke avlösning, kan falla bak och lägga sig bakom dänkert. Jättebra, där jag har du, Micke. Där kan du lägga dig. Snyggt! Kanon, grabbar. Ni har kört långt mer än hälften. Härifrån är det ett varv kvar, men ni har dessutom gjort lead-in. Så nu är det inte ens hälften kvar. Riktigt, riktigt bra. Det är samma sak som förut, även om vi håller på att passera lag. Vi har hur många lag som helst som vi kommer passera nu. Men strunta i dem. Håll er till planen bara. Titta på mätaren när ni kör. Niklas och Lilja är beredda bakom också, Holmberg. 5 sekunder. Bra. Niklas glider upp på 465 watt. Oh yeah. Oh yeah. Fan vad bra ni är. Härligt. Snyggt. Bra. På hela gänget. Så håller man en hastighet. 5 sekunder. Bra. Lilja glider fram på 485 watt. Det är 3 lag här framför. Jajamän, och de ska slå av på takten, och det gör ingenting om de råkar hänga på oss lite, det skiter vi. Vi bara håller i våra hjul, titta vilket hjul ni ska ta. Så Heinemark faller bak och lägger sig bakom lila, jajamän. Rosa. Bra, Holmberg. Ja, nu 5 sekunder. Okej, okay, ja. Bra. Snyggt. Ja, det var en lång förning på Lilja där. Men Lilja, slappna av nu, så lägger du bakom grön Tronbike på Heinemark där. Snyggt. Bra jobbat, Lilja. Mycket bra. Fall bak lite, Niklas. Fall bak, för du måste lämna plats åt Holmberg också. Så ja, där har du det. Bra. Snyggt, Niklas. Jättebra. Jag har varit riktigt dålig med. Nej, det är jättebra. Det är grymt. Ja, det är grymt. Det är grymt. Alltså, håll tungan rätt i mun nu, för nu kör ni om 2 lag. Yes, nu bara kör. Var vi beredda på att trycka på lite. Ja, lite grann, men jämnt och bra. Vi kommer att hålla igenom, de andra ska slå av på takten. Så det är jättebra. Vi har lite lucka, så ni som är längst fram kan slå av på takten. Ni två, längst fram. Och så väntar vi in de andra. Ni behöver inte slå av helt på takten, men slå av lite. Så nu har vi kontakten, 3, 2, 1, 0. Nu kommer de i kontakt, nu kan ni köra. Kontakt. Bra. Så ja. Snyggt. Kontakt. Och så bara kör på ni andra också. Slå inte av helt på takten, utan fortsätt. Om ni vill. Kommer. Bra. Bra, Heinemark. Bara fortsätt liksom. Snyggt. Bra, David. Dänket går fram 490 watt. 490 watt. Så ja. Kort förning på dänket. Så ja. Bra. Så ja. Låt de andra blobba ihop sig med oss. Det gör ingenting. Nu kör vi. Dänket. Micke lägger sig tvåa. Holmberg 3, Niklas 4, Lilja 5. Daniel, du ropar 5 sekunder. Dänkert? Jajamän. Ja, han är beredd att ropa alldeles strax. Bra. Ja, pengar 3. Bra, 5 sekunder på Dänkert. Jajamän, Micke går fram. 500 watt, Micke. 500 watt, Micke. Ni andra lägger er i turordning. Holmberg 2, Niklas 3, Lilja 4, David 5, Dänkert får lägga sig 6. Kanon! Riktigt, riktigt bra kört. Härligt. 5 sekunder. Jättebra, Micke. Holmberg glider upp som 1, Niklas 2, Lilja 3. Lite lugnare upp för nu, Holmberg. Lite lugnare uppe när det är liksom 2% slutning uppe där. Behöver inte stressa förbi dem, utan vi ska ha med oss hela laget, för det har blivit splitt varenda gång vi åkt om. Så att de, men de här blir ju sämre och sämre lag vi åker om nu. Men bra, jämnt och fint, snyggt. Vi har kontakt. Vi har kontakt, men vänta lite innan du börjar trycka på. Så ja. Vänta lite. Vänta lite. Där, ni ska även Micke få komma igenom. Så där, nu kan vi köra. Nu kör vi. Nu har vi kontakt. Nu bombar vi på. Snyggt. Bra, Erik. Bra, Micke. Jättebra, Holmberg. Låt dem hänga på oss lite. Det gör ingenting. Snyggt. Huvudsaken var att vi fick med oss alla. Så där ja. Holmberg bombar på nu 500 watt. Och sen så ropar du 5 sekunder när du vill ha fram Niklas och Lilja. 5 sekunder. Bra. Niklas är redo. Niklas fortsätter fram på 460 watt. 460 watt. Vi har förningshastighet, så det är 460 watt som gäller.
Mycket, mycket bra. Det andra laget bakom. Fem. Bra, fan vad bra. Lilja går fram. Snyggt, Lilja. Jättebra. Där, nu får du vila, Niklas. Snyggt. Lilja, en kort förning, Lilja. Om du vill, eller om du känner dig stark. Kör förbi, kör förbi, kör förbi. Ah, lucka. Liten lucka. Ja, 5-6 där, ta det lugnt, ta det lugnt. Ja, vi tar det lugnt, ta det lugnt. Bra, Lilja, ta det lugnt. Lilja, ta det lugnt. Kontakt om 3-2-1-0. Nu är det kontakt. Nu kan du köra, Lilja. Ja, jobbat. Jättebra. Och bli inte stressad, Lilja, utan du lägger dig på en normal förning, Lilja. Ja, jag säger 5-6 istället. Bra, 5-6. Då lämnar vi lugnt över till David som kör 515 watt. 515 watt på gardell. Och så lägger vi oss till... 525 watt. Nej, jag vet, men ta det lite lugnt, för det är lite oroligt i fältet just nu bara. Du ska få... Ja. Lite... Bara så att Denkert får komma in på rulle liksom. Sen ska du få gå upp på 525. Så där ja, nu har vi kontakt. Nu kan du gå upp på 525. Jättebra hörni. Riktigt, riktigt bra. Bra Denkert. Och du kör korta förningar Denkert. Det är helt okej. Vi ska orka hela vägen in liksom. Och vi har skruvat ner tempot lite på vissa av er. Så att det är bara bra om vi kan köra så jämnt som möjligt. Alltså ni så jävla... Ja, mycket bra. Då lämnar vi över till Daniel som kör en kort förning. Daniel, du går upp på 490 watt. Så där ja. Där kan du trycka till gardell. Bara liksom, där behöver du inte ens trycka till så mycket, utan det har varit en perfekt liksom. Där kom du in på sweet spot draft direkt liksom. Den är riktigt bra gardell. En sekund. Bra. Denkert lämnar över till Micke. Micke 500 watt som gäller. Holmberg 2, Niklas 3, Lilja 4. Bra Denkert. Bak och vila bakom gardell. Snyggt. Bra Lilja, bra gardell, bra Denkert. Lugn och fin Lilja. Snyggt. Där ja. Där har du det. Snyggt. Åh vad snyggt. Riktigt bra. Jättebra. 5 sekunder. Mycket bra Micke. Holmberg tar över på 495 watt. Jättebra. Alltså det här är så vackert. Det här är så bra. Micke, du får avlösning om 3, 2, 1, 0. Micke faller bak. Lägger sig sist bakom Denkert. Så där är jag Micke, nu kan du trycka till. Mycket bra. Kanon Micke. Ja, supersnyggt Micke. Ja, det här är så jävla vackert. Det här skulle man kunna klippa ut som skolboksexempel nu. Håll tungan rätt i munnen och håll lite avstånd. Lilja faller bak lite. Så där är jag. 5 sekunder. Mycket bra. Okej, då tar Niklas och Lilja glider fram. Mycket bra. Du får avlösning om 3, 2, 1, 0. Bra Holmberg. Fall bak. Fem sekunder. Ja, ta det lite lugnt Lilja. Ta det lite lugnt Lilja. När du går fram nu. Micke, Niklas, ta det också lite lugnt. Ja. Ni är jättebra och starka. Det var lite böljande där. Så det är lite uppför här också. Vi ska ta det lite lugnt över krönet. Så där ja. Nu har vi kontakt. Bra Lilja, kör. Snyggt Niklas. Niklas kan ansluta sista hjulet nu. Bra Niklas. Bra. Nu kommer det bli nerför och platt igen. Så nu, och så ropar du 5 sekunder Lilja. När du vill ha fram gardell. Ja, 5 sekunder. Bra. Gardell. Samma sak som sist ungefär. Börja på 515 watt. Bra gardell. Mycket, mycket bra gardell. Så ja, det är en liten kulle här liksom. Och så nu kan du få gå upp på 525 watt. Snyggt. Så jävla bra är ni. Alltså, det här är sjukt bra. Aj, galet bra. Jag håller 50 km i timmen. Nej, jag tar upp för att lämna över utförsäljningen. Jättebra. Japp. Bra.
Nej, jag har inte mycket ben, så jag får ta korta förning. Jajamän, 5 sekunder. Daniel. Kort förning på Daniel. Och sen får Micke leda gänget upp för. Eller att vi tar Holmberg liksom. Men lugnt och fint nu upp för. Ta det lite lugnt upp för här nu. Bra, slå på takten. Och så lugnt och fint. Vi kör 5,3 watt på upp för här, Denkert. Så inte snabbare än det där. Där har du det. Bra, det här kan bli skönt för dig, Denkert, att köra lite lugn här uppe. Jävla styrketräning, va? Aha, ja, jag förstår. Du har ju fantastiskt bra kadens, så du är riktigt bra. Men ibland har man såna här dagar, det är bara lugnt. Men gör så att vi lämnar över här, så ropa 5 sekunder nu och fall bak. Ja. 5 sekunder. Micke, du tar över på 5,3 watt per kilo. 5,3 watt per kilo uppför. Och Denkert trycker till lite nu. Ja, Denkert. Bra, Denkert. Ja, ja. Bra, Denkert. Bra kört. Mycket bra. Bra, Micke. Lugnt och fint. 5,3 watt per kilo. Fan, vad bra du är, Micke. Det här är annat än för ett drygt år sedan. Så jävla grym du. Jaha. Herregud. Det här är fantastiskt att se. Så, Micke, då ska du få sagt. Jag är inte än, men alldeles strax. Inte än. Nej, jag är inte än. Bara fortsätt att dra i normalt. Och sen... Nu kan du öka tempot, så ropar du 5 sekunder, så kommer Holmberg få komma fram. Så ja, nu kör vi. Ja. 5 sekunder. Bra. Och ni andra vila bakom. Holmberg drar en kort förning ner för då. Snyggt. 5 sekunder. Jättebra. Niklas och Lilja. Jag ligger fram. Väldigt långt bak. Ja, men då tar vi Lilja. Nej, förlåt. Lilja ligger långt bak. Det kanske... Ja, men Lilja är sugen på att dra fram lite. Så Lilja kommer fram om 3, 2, 1, 0. Jag är med. Ja, det är bra. Härligt, Lilja. Inte för hårt, Lilja. Bara så att du har med dig alla. Sådär, ja. Nu då. Men de har kontakt. Bra. Så ropar du 5 sekunder, kommer Gardell fram. Bra. Ropa 5 sekunder nu, Lilja. 5 sekunder. Bra. Gardell går upp på 600 watt. Holmberg, du kan gå in före mig sen. Hej, hej Max. Bra. Håller vi. Bra, Denkert är på rulle också. Snyggt. Det räcker där. Nu kan du gå ner på lite lugnare, Gardell. 550 watt. Och så ner på 520 watt. Snyggt, Gardell. Riktigt, riktigt bra momentum ni fick med er ner. Håll 520 igenom. Pass på här nu då. Lite, du kan ta det lite lugnt, Gardell. Ni andra trycker på igenom, så ni kommer igenom hela vägen. Ska se så att vi får med oss alla. Bra, Holmberg. Jag har en liten lucka på sista. Ja, jag ser det här. Du kommer komma igenom. Så ja, snyggt. Vi har kontakt. Vi har kontakt. Bra. Jävlar vad bra kört, Gardell. Bra, Heinemark. Bra, Gardell. Du ropar 5 sekunder när du vill ha fram. Bra, Daniel Denkert. Tryck på 550 watt, så ropar du 5 sekunder för att få fram Micke istället. Bra, Micke hänger med. Bra, Micke hänger med. Micke hänger med. Bra, Micke. Bara bomba på för att få upp farten. Snyggt, sådär ja. Bra, Micke. Riktigt, riktigt bra. Härligt. Jättebra, Micke. Så går vi tillbaka på normal förningswatt, Micke. 510 watt säger vi på dig. Mycket bra. 510 watt på Micke ett litet tag. Så är du beredd att ropa 5 sekunder när du vill byta till Holmberg. Jättebra, nu spräckte ni nästa lag spräcktes också. 5 sekunder. Holmberg tar över, 495 watt Holmberg, 495 watt. Ska jag köra framför dig, Heidemark, ska jag köra framför dig? Bra, Holmberg tar över, 490 watt blir bra, 490 watt blir jättebra nu. Mycket bra, 490 watt. Härligt hörni. Alltså det är helt sjukt att de andra lagen splittrar sig själva bara för att få hänga med er ett litet tag, så tappar de några åkare. Det är så jävla sjukt. 5 sekunder. Jättebra. Då lämnar vi över till Niklas, glider fram. Kort förning, Niklas, sen Lilja. Du får avlösning, Erik. Nu kan du falla bak, Holmberg. Så snyggt. Nu har vi en torped där framme. Härligt. 5 sekunder. 5 sekunder. Lilja, smyg igång nu då på 480 watt. Mycket bra. Mycket bra. Härligt. Såja. Och så kan du trycka till, Heinemark. Tryck till där. Så att du lägger dig bakom. Där, Jannik. Bra. Jättebra.
Vi struntar helt i de andra som följer. 5 sekunder. Jättebra. Bra. David Gardell är på väg framåt. 520 watt Gardell. Snyggt. Bra Gardell. Bra Lilja. Jättebra. Riktigt, riktigt bra. Jag får gå förbi Holmberg. Bra. Ska jag göra någonting? Holmberg, jag finns med. Vad sa du Holmberg? Det går bra. Det är någon som säger gå förbi, men jag hänger inte med. Gör då. Nej, men det är jättebra. Du ligger jättebra. Jättebra. Då tar vi Denkert, ta det lugnt upp för det här. Ta fart upp för på 500 watt, men sen nu direkt tillbaka till 400 watt på 5,3 watt per kilo upp för. Bra Denkert. Lite momentum och sen så skruvar vi ner tempot. Så det gör ingenting om de andra glider förbi dig. Snyggt. 5,3 bara i Denkert. Där ja, där har du det. 450 watt max. Så hela gänget är med. Bra, så där ja. Snyggt. Så ja, bra! 5 sekunder. Micke tar över. 500 watt, Micke. 500 watt. Jättebra. 500 watt. Daniel lägger sig sist i fältet. Daniel, du kan trycka till om 3, 2, 1, 0. Nu kan du smyga igång, Daniel. Så lägger du dig bakom, Gardell. Så ja, lite lugnare i sanden här, Micke. Lite lugnare i sanden och lite lugnare uppför. Jättebra. Snyggt. Så där ja. Jättebra. Bra Micke. Och Micke, här är 3% slutning. Så då är det 5,3 watt per kilo som gäller. 5,3 watt per kilo uppför. 5 sekunder. Jättebra. Holmberg, du kan bara fortsätta på 5,3 watt per kilo. Micke, du kan slå av lite på takten och lägga dig sist och få vila lite. Vi behöver dig sen. Så fall bak och hitta bra draft. Sådär ja, bara lugnt och vin. Nu kan du kicka till lite, Micke. Sådär ja. Bra. Holmberg leder på 5,3 watt per kilo uppför. Fy fan vad bra ni är. Riktigt, riktigt bra kört. Nu är det hemväg. 5,5 watt per kilo nu, Holmberg. Där ja. Alltså, du är så grym, Holmberg. Snyggt. Ja, så ja. Våga håll lite avstånd till varandra så att ni håller rätt plats. Ligger ni på fel plats, fall bakåt lite. Sådär ja. Snyggt, grabbar. Vilken jävla underbar tisdagkväll ni bjuder på. Det här är helt fantastiskt. Snyggt, Holmberg. Då ropar du 5 sekunder. Nu kan du, om du vill dra upp tempot. Nu ska du smyga upp tempot. Jajamän. Niklas, 450 yeah. watt. 450 watt, Niklas. Yeah. Och Lilja hänger med. Och Gardell också. Och Holmberg lägger sig sist. Snyggt. Där, Holmberg. Där kan du lägga dig sist bakom Micke. 5. Snyggt. Lilja tar över. 480 watt, Lilja. Ta Micke, Micke. Aha, okej. Okay. 480... watt på Lilja. Kort förning så ska jag ropa 5 sekunder åt Lilja alldeles strax. Jättebra. Där, vi kör 5 sekunder på Lilja. Så kommer Gardell fram på 520 watt. Lilja, slå av. 5 sekunder. Bra. Slå på takten och så kommer Gardell fram. Jättebra. Bra Niklas. Upp på rygg så får du draften där. Kicka till. Snyggt. Och Lilja, kicka till också. Lilja, kicka till. Kommer du med, Lilja? Snyggt. Perfekt, Lilja. Så jävla bra. För Niklas är på väg in i draften. Bra! Bra, grabbar. Så in i draften verkligen och vila där. Vila, vila, vila. Fan, vad bra. Härligt, Gardell. 525 watt nu, Gardell. Riktigt bra, hörni. Lilja, du kan gå förbi Heinemark där. Ja, 500. Ja. Snyggt, bra. Då har vi Daniel etta, 495 watt. Micke tvåa, Erik Holmberg trea, Lilja fyra, David lägger sig femma och så Heinemark lägger sig sexa. Ja. Snyggt.
Bra. Gardell hänger med. Gul Tron bike fram. Jättebra Gardell. Du kan bara... 5 sekunder! Bra, fortsätt att trycka Niklas. Så kommer Gardell komma förbi också alldeles strax. Jättebra! Nu har vi... avlösning där, ja. Snyggt grabbar. Riktigt, riktigt bra. Bra. Micke kör på 507 watt. 507 watt. Vi behöver inte spurta grabbar. Vi ska bara hålla tungan rätt i mun. Så jävla bra. Härligt. Vi ska inte, ni behöver absolut inte spurta. Ni kommer totalkrossa idag. Vi ska bara köra en jämn och bra. Det här är så bra. 5 sekunder. Mycket bra. Micke lämnar över till Holmberg. Holmberg kör 500 watt precis. 500 watt. Ni andra lägger det på rätt led. Härligt. Jättebra. Ja, snyggt Micke. Ja, men då kör vi rätt ordning då. Micke, Niklas, du håller Holmbergs hjul där. Jättebra. Snyggt. Ropa om du skulle tappa det, men det känns... Ja, jag tappar. Okej, du tappar det. Okej, Lilja täpper till. Lite lugnare, Erik. Snyggt. Lilja drar fram och sen så ropar du... När du ropar sen, Holmberg, så kommer Gardell fram. 5 sekunder! Gardell smyger igång på 550 watt. Bra, Gardell. Bara glid framåt och ni andra hänger på Gardell nu. 550 watt på Gardell. Jättebra. Ni får draft igenom fältet här. De andra spurtar också. Det här är bara bra. 550 watt på Gardell och ni andra bara sitter med och draftar in i mål. Riktigt, riktigt bra kört. Snyggt, Gardell. Bara dra hela svenska laget. Vi har hela svenska laget med, så det blir bra. Vi har kontakt. Du kan bara ligga stabilt. Du behöver inte köra så hårt, Gardell. Du kan slå kontakt. Det räcker. Wow, bra grabbar. Fantastiskt. Snyggt. Snyggt. Bra jobbat. Jävlar vad bra kört. Fan vad det är bra. Galet. Jättebra. Ja, fantastiskt bra kört grabbar. Det märker man kan skruva ner 10 watt en period liksom. Och så kan vi hålla jämnt och bra och rotera runt. Och så är någon trött och är det helt okej att de kör kortare förningar ifall vi skruvar ner tempot lite. Man kan inte fortsätta på samma hårda förningsvatt om man har tappat några personer som inte har en bra dag liksom. Och det måste man respektera. Och sen så kunde ni ändå hålla 50 km i timmen på platten. Det är helt fantastiskt. Mycket bra. Troligt jämna vatten. Ja. Galet bra. 4,5, 4,6 på allihopa. Vila, vila, vila nu hörni. Shit, vilket bra lopp. Ja, riktigt roligt lopp. Ja. Fantastiskt. Vilken avslutning. Ja, vilken upplysning. Fantastiskt kört, gänget. Ja, det är fantastiskt. Starkt, ja, jävla bra. Fint kul att vara med. Det är verkligen detalj. Vi petar på det riktigt fint. Alltså. Ja, och sen så... Jag kommer ändå skicka in den här videon till WTRL TTT för det var Giro Attack. De draftade på er i 3 minuter liksom, och det är inte okej. Okay. Ja, jag mässade dem gjorde jag faktiskt. Jag letade upp och mässade dem att de inte draftade. Ja, men alltså, de kanske tycker det är jättekul att få känna på hur det känns att drafta i 49 km i timmen. Men det är kanske inte lika kul för dem att få 3 minuters tidstillägg, men det kommer de att få. Men... Ja, men jättebra hörni. Grymt. Ja, grymt coachat. Bra jobbat. Ja, tack för kvällen. Bra kört. Riktigt bra support. Verkligen, verkligen kul att få coacha er. Denkert, har du ingen Tronbike? Nej. Nej. Då förstår jag varför du kör med den där cykeln. Eller den setup. Ja, 5000 höjdmeter på. Ah, okej. Okay. Ja, det är bra. Det är bra. Fan, Denkert. Jag bara kör. Jag bara tar du imorgon. Du tar det imorgon, Denkert, va? Ja, jag bara kör Zwift i maj. Nej, det är fantastiskt, Denkert. Det kommer ändå göra 10 sekunder per varv, liksom. Så du kommer att känna att det blir lättare med en frontbike på de här banorna. Men idag känner jag att jag började styrketräna för 2 veckor, 2 gånger i veckan. Det är det som gör att... Ja, men alltså... Grymt bra kommunicerat. Det är det som är det absolut viktigaste, att ni kommunicerar. Och det... Jag är så jävla glad för det här laget. Ni var liksom 6 stycken superstabila tekniskt och väldigt, väldigt stabilt och kunde liksom följa order liksom. Och det är självklart skruvar vi ner tempot lite. Och sen så på slutet så går vi tillbaka till normala förningsvatt och så orkar ni hela vägen in i mål. Det är så jävla bra. Jag tror nästan ni startade sist och kommer trea in i mål. Det är liksom helt sjukt.
Nej, galet bra kört. Känns nästan som att vi gick över uppsatt hastighet. Ja. Vi låg på 48. Ja, ni var på 50 ganska mycket. Det ska bli väldigt spännande att se. Ja. Jag tror ni har typ 47,5 ändå i snitt. För att ni kör, ni kör ändå i typ 35-36 uppför. Men då, kanske. Ja, det är, 47,7 säger Flava. Ja, vad bra. Ja, då stämmer det. Ja, det är gott. Ja, det är riktigt, riktigt bra. Ja, det är snabbare än Uller i alla fall då. Det är det viktiga. Jajamän! Jajamän! Där kommer det. Ja, vad roligt. Jag tänkte säga att någon gång ska ni väl ta oss, och det är väl idag. Yes! Yes! Äntligen! Var Lindqvist med? Ja, han var med. Han låg på 4,9, han hela varvet. Ja, oh, shit alltså. Alltså förstå, hörrni, i Premier Division, när vi kör med TTT-körningarna med Gardell, Lindqvist, ja, typ Denkert eller någon. Vi måste ha med er för att ni, alltså några till också, jag har så otroligt starka. Det är helt fantastiskt. Vi kommer behöva. Ja, ni var grymma idag. Det är hatten av. Vi höll bara 47,4 i snitt. Vi. Oj! Ja, ni tog en lugn runda där. Oj, oj, oj. Fick en runda. Vi hade ju några rostiga med då. Jimmy Bodin som inte har kört på hela året. Och sen så Jerry Eriksson som gjorde sitt andra TTT. Ja, shit. Ja, det är starkt ändå. Det är verkligen. Riktigt, riktigt bra. Men det är kul att se också på sån här med platt bana, när det verkligen kommer ner till tekniken så väldigt mycket, liksom, att kan man hålla den och hur mycket det gör mot de andra dagen. Ja, vi hade man samma borde problem på mer. Man borde tycka att kanske när det är mer kuperat att ett snabbare lag skulle ta in mer då, men det visar att tekniken är så jävla viktig, att på en platt bana så gör vi vårt absolut bästa. Det är tidsmässigt mot de andra. Det är precis som att liksom, släpp inte iväg en orienterare på maratonlöpning. Liksom. Det är så monotont med maratonlöpning. Och hur starkt de än är liksom, motoriskt eller liksom så är det teknik. Det är som att man ska köra så efficient som möjligt. Och det är verkligen det vi kan. Alltså, det är så häftigt att se. För att det är till och med så att jag liksom, när det är platt och liksom, när vi har haft lite stökigt. Vi har haft lite stökigt kanske upp och ner. Vi har åkt förbi några lagar. Men då skruvar vi ner tempot lite. Vi sänker 15 watt. Och så bara för att hitta liksom, tillbaka till normalitet. Och det andra laget bakom. De kanske bara, åh vad bra. Nu kan vi drafta med lite. Ja men visst gör det. Men sen så efter ett tag så bara. Nu skruvar vi upp och tänder grillen igen. Nu kör vi på normala förningswatt. För nu har vi ordning i ledet. Jäklar vad de bränner sig då, de andra. Och vi har splittat, idag har vi splittat på typ 4-5 lag som totalt deformerades. Grymt bra kört med tanke på så många lag ni körde om. Och Skyrocket var ju helt... Vi kör så jämnt och fint. Inte med idag. Och när vi får in alla 6 pers i mål också, det är jämnt. Ja. Och tänk efter liksom, när ni dominerar i eran serie så här. Nu har ni ju sagt att ni vill slå Uller och lite andra lag. Men ändå att man tidsmässigt, ni totalt dominerar i den här kategorin. Och då är det inte så jätteblodigt allvar att jaga sekunder. Utan ni kan ha det här som ett bra träningspass. Ni behöver inte köra skiten ur er i spurten. Utan det räcker att hålla tekniken. Håll ett bra liksom. Visst, man kan gå upp 100 watt lite sådär. Men inte... Nu det är jättebra liksom. Gardell är alltid sugen på att spurta, men han behöver ju inte trycka 800 watt liksom, för att syftet med träningen är att få en bra tröskel eller toleransträning liksom, över under FTP, och då kan ni spara på spurterna till andra tävlingar eller sådär. Det är jättebra, tänk på det. Jag är rätt imponerad av Kirschmeier som körde 50 km i timmen nästan. Ja, 43-46. Ja, de hade lite, de har inte kniven mot strupen, men det gäller för dem att komma och säkra en plats till playoff och till Premier Division. Okej. Det var därför de körde, de ville nog bara säkra att de skulle vinna liksom. Ja.
Men de ska göra det i helgen. De kör, det är playoff. Det är playoff mot andra europeiska lag. Och då kommer det att vara linjelopp. Everything Bagel på lördag kväll klockan 8. Och sen är det TTT på söndag klockan 8. Så då får vi se om de tar sig upp till Premier Division också. Det vore kul. Ja, grymt hörni. Grymt. Ja, det var följningen. Ja, tack. Var, riktigt bra. Tack för bra coachning. Jag hade, tror jag, 90% zon 4. Så att det var perfekt nivå. Shit, vad bra träning hörni. Det jag säger, det är liksom tröskel- och toleransträning. Det är helt fantastiskt bra. Ni pushar era VO2 max eller tröskel. Det är laktatvärden. Ja, men det är också så bra. Det är så bra avväckt också, för att man ligger där på zon 4. Men jag var extremt sällan och kräver över. Det är sista liksom kilometern kanske som man dippar över. Men annars så ligger man där och liksom bara har perfekt nivå. Så det är det kul att få köra med den här coachningen och tekniken bakom. Ja, ja, jättekul att ni tycker det. Kom ihåg att vila nu hörni. Vila. Unna er någon massage. Ta någon massage eller något sånt. Det är bra. Ha det gött. Så taggar vi säsong, två med för jul. Ha det bra, jävla. Ja, det gör vi. 12 januari. Tisdag den 12 januari drar vi igång igen. Ja, vi ska väl se. God jul på er. God jul. Ja, men god jul. Ja, god jul. Hej. Ho, ho. Ho, ho. Vi tar ett ledamöte där mellan alla lagen, så får vi se hur många lag vi ska ha nästa år. Ja, det är ganska god uppslutning på fortsättning här i... Det känns väldigt bra här, tycker jag. Baldr. Alla ville vara med. Bra.